Nyårsnatten är vindstilla och isande kall. Sakta lämnar soldaterna sina lägereldar och samlas. Tidigt, långt före gryningen, den 1 januari, börjar de marschen hem. Vägen går över gränsfjällen och det tar hela dagen för armén att lämna Tydal. På eftermiddagen, vid Öjfjället, blåser det upp till storm. Kvinnorna som tagits med som gisslan skickas hem och de lyckas faktiskt överleva. Men sämre går det för soldaterna. Under 2 dygn rasar stormen och när vädret lugnar ner sig visar det sig att 3000 man frusit ihjäl. I Handör, där finns det bara 3 gårdar och ingen möjlighet att ta emot alla de soldater som nu kommer ner från fjället. De som kan gå får fortsätta till Duved. Sjuka transporteras i slädar, men 600 blir kvar i Handör. Det är de som dör där de trodde att räddningen skulle finnas. Senare kommer ytterligare 700 soldater att dö av köldskador och kallbrand och närmare 500 får avsked då de inte längre kan fullgöra sin militärtjänst.